Det första avsnittet av Sailor Moon sändes på TV4 den 18 februari 1996. Det var den första regelrätta anime-serien som visades på nationell svensk TV. Serien hade redan hunnit gå i Japan i 4 år och blivit en succé, både i resten av Asien och i delar av Västeuropa. Att som 12-åring introduceras för Sailor Moon, en grå svensk februarisöndag, skakade om min radhusverklighet. Det var som att skönja en spricka intill en färgsprakande absolut samtid. I Sailor Moon presenteras vi för 14-åriga Annie Tsukino, tafatt, dålig i skolan och mest intresserad av snabba kickar i form av att äta godsaker och spela tv-spel är hon, trots sin unga ålder, redan på god väg att i sina föräldrars och i det japanska samhällets ögon bli en misslyckad medborgare. Men hennes liv förändras när hon träffar den magiska talande katten Luna, som avslöjar för Annie att hon har superkrafter och är ämnad för ett högre syfte, att slåss mot ondskans lakejer. Min egen upptäckt av Sailor Moon, och med det anime, japansk tecknad film, och manga, japanska tecknade serier, speglade temat i serien. Jag identifierade mig starkt med Annie och vår gemensamma gradvisa färd i motsatt riktning från det omvärlden förväntade sig av oss. Jag var heller inte särskilt bra i skolan och levde med mina barnsliga intressen knappast upp till omgivningens normer. Det var 3 månader innan jag skulle fylla 13 år. Och det började bli oundvikligt för mig att det snart inte längre var möjligt att klänga sig fast vid barndomens naivitet. Men jag hade ingen aning om hur jag skulle klara övergången till tonåren i en uppväxtmiljö där det inte fanns ord för känslor. De kompisar jag hade haft under mina unga år hade redan, självsäkert, lämnat barndomen för tonårens folkölsexperiment och sexuella riter. Eller så elitsatsade de inom idrott. Ingen av dessa utlovade rus lockade. Jag började känna mig ensam. Men hade jag något annat val än att bita ihop och acceptera min roll i ett utstakat narrativ? Mellansvensk, medelklass, medelmåttig. Nöja mig med de slätstrukna njutningar som detta liv erbjöd. Detta tvivel försvann dock nästan genast första gången jag såg Sailor Moon. För tänk om jag, precis som Annie, också hade latenta superkrafter. Dessa vackra japanska animerade bilder kanske kunde beskriva mina känslor bättre än alla ord i världen. Efter att ha upplevt det första avsnittet av Sailor Moon hade jag gått ifrån en misslyckad 13-åring på randen till en tråkig framtid, till någon med ett klart syfte. En ambassadör för en färgglad hemlighet. Hösten samma år började jag i högstadiet och tapetserade insidan av mitt skåp med utskrivna bilder på dessa tecknade kvinnliga krigare. Ett ofarligt systerskap som gjorde stegen genom högstadiekorridoren fram till skåpet lättare. Gradvis växte en känsla fram att det pågick någonting jag var utestängd ifrån. Ett parallellt skeende utanför min omgivning. Långt senare insåg jag att växa upp handlar om att hitta din egen väg tillbaka till kunskap som alltid har existerat, men som din födelseplats och uppväxtmiljö har utestängt dig ifrån. Det handlar om att hitta små öar av skillnad i homogenitetens hav. Som en del av denna process så uppfinner varje generation nya sätt att vara människa på. Anime och manga var min ö. Att upptäcka anime var som en första kärlek. Men inte till en specifik person. Bortom hetero-homosexuellt. Det var en lågupplöst första kärlek
som brann i starka, blödande videofärger. En sista analog revolution innan världen digitaliserades. Det var som om jag upptäckte en hemlighet. Vågade jag hoppas på någon att dela den hemligheten med? Någon som förstod? Jag förlorade gradvis mina vänner, men jag fick nya. Över hela Sverige fanns de som, samtidigt som jag, hade upptäckt att Annie Tsoukinos stora ögon var fönster in till en parallell värld som vi egentligen skulle vara utestängda ifrån. Vi var utvalda. Vi som kunde se den pågående revolutionen där inne på andra sidan. I samma ögonblick hade vi börjat tappa fästet från vår omgivning. Vi tappade kanske bort oss i Annies glittrande ögon. Men vi hittade in i varandras liv.